Välkommen igen till När natur med vill och hinka. Den här kvällens film så handlar ju om insekter och fjärilar. Och nu då det handlar om det så har vi experten på insekter och fjärilar, Jens Oli, med oss. Så har fått ta över nu och berätta om den här filmen, Vad vill ha fångat naturen. Ja, så gott jag kan ska jag försöka. Han har sett så himmelens mycket så här svårt. Ja, men jag vet att du kan. Ja. Så, där. Så vi går över till filmen och ser så får ni berätta och förklara åt tittarna vad de får se. Jaha, det är en sorts lund. Jo, det här lund, är... hagmark, ha lund. Det här är från Heide. Ja, Salöji. Ja, säkert. Mm. Det är ju gamla igenväxt ängsmarket, det är som de tog höjde ur förr. Det finns ju Nabäck kom i och så är det en trodd och över in. Det kom bäst, det är stakmyrorna på väg till sin fångstmark och sånt är på väg tillbaka. De orienterar ju sig med, de lägger ut och de kemiska substanser som de går och det här märka ut vägen så det så de, de vet de hittar på nytt. No, är det samhället och som har det själv kemiska substanser olika samhällen. Ja, jag vet jag inte. Men jag antagligen har det nog på det sättet så de kan för de vet om de kommer som fel saker. Ja, så kan det bli strid. Ja, nej, det behöver inte nödvändigtvis strid utan det. No, vad är det här då? No, har sig längre fram i närmare. Det här är en klubbhornsstekel. Det är inte de stora gruppinsekter. Det är nog den större gruppen som vi har överhuvudtaget steklar. Men vi har det inte så himmelens grönt i Finland. Men det kallas klubbhornsstekel för att det är antennen som klubborna. Det är som grovar i syns det ju den till gult i det. Ja. Det var som pamporna i det. Nej, det här är stekel som har den där, ska vi säga, bovi. Ja. Ja. Det brukar finnas hållet på gårdsplanen och turist. Ja, nej, inte har det på det sättet. Nej, inte har det hängt. Utan det lever nog ett helt. Larver deras lever på trädet. Och de har det övervintrat i kokonger. Det är så det land som tynt. Det ser ut som en tredjedel cigarr ungefär, det bruna. De får poppa sig i kongen och sånt och de föds då så lyftar de ovet lock och så kräcker de ut. Det är ju ofarligt för folk så det här till hörsen. Ja, så nerliga konvaljer. Det här är säkert från de samma salöjer och grönt till nerliga konvaljer. Jag har blivit sänd genom tiderna i denan. De ställde både insekter och ungdomars värma på kvällen till det. Hela trädet. Det brukar vara hit och åtta och knopp. Det är så mycket annan växter. Ja, det är ormbo. Det här är typisk lundvegetation det här. Ganska fin. Men att här är som har full i öjd på ett sätt det här. För har sitt alldeles ut som förut. Hävda de här en gång och hålla den fri från boskorna. Det har varit så förslyande alldeles här. Ja. Och det här är nisne. Växten växer på tog det. I vatten. I vatten, ja. Tog det sankställe till giftgrönt gift i det här. Ja, så det är det här. Ja. Man kan, om man har ute, om inte är så bra cykler så kan man förväxla de här jotrorna. För det får ju lite jotakartsliknande blommorna. Men här kan man få några större minor? Ja, man får nog det. Innan kommer det som vi kallar, i modern flororna kallar det här till skogstjärnorna. Linnea sa att det var vår skogs skönaste örter. Duvkulla tycker jag är ett snyggare, ännu vackrare namn på det här. Och här hittar de lite äldre flor, om man kallar det för duvkull. Jag har inte hört någon där en skogskärna. Jag har inte hört någon där heller. Det är ju allmänhet i skog och gränskogar.
Det här är tallet som har fått någonting. Jag vet inte om det är rostangrepp eller svampangrepp eller något sånt. Ja, det är inte naturligt. Nej, jag har nog tycker nog. Man har fjällt väldigt mycket. Ja, men det är inte så mycket. Det är riktigt från rostangrepp. Det är inte så mycket. Det är inte så mycket. Det kände bättre till det här i Bösgård, men så är det inte. Det är en så god strand också, så vi börjar med stället och så knäppar det lite. Alldeles snabbt i det här. Bara han satt med den här stupa vägen, inte här med den här vägen. Ja, jag gör det ju här. Inga märkliga anledningar, så skulle man också ta upp det. Ja, en knäppar det och en annan vägen. Det här är bärre, sa han, de här små rödbärre. Som inte alls kan se allt inte också heller, för det kom det ju senare. Det är det här jordblommor som var i bild i genus. Jag tycker de blommar på mycket ställen, men inte kommer några bär. Nej, det är för de är tvetsköna. De har som både hon och han blommorna. Det är bara har. Där sitter jag och prackar och gillar. Och jag vill ha dig i år, det här. Det beror på att det kan vara som på vissa ställen så var det överskott. Men det är ju här att det här, jag är inte säker på det, men jag undrar om jag blandar ändå med det här. Det var tickorna. Det är ju havägget. Men jotro är grönt känslig. Hon är otroligt känslig just för ofta så tar ju kallt dem och det kan vara brist på insekter som pollinerar. Rosling heter det här. Det här var inte de sump eller de mossa. Det växer ju riktigt. Karjoväx. Jo, det är ofta. Det är som bälte på mossan. Jo, det är ofta att det trönobär är ju. Och jag återkommer det här skogssärmen. Det här är fint. Det är ju som kan vara som tätmattorna. Det är lite jag brukar tänka att om vi har en vitsippor när jag så har vi åtminstone den till. Ja, det är vår vitsippor i vår trakt i det här. Jo. Och det blommar ut i det i början, jo. Så det är mest som. Här är drottningar i det här i stackmöra. Alltså här drottningar det här med vingar på? Ja. Så det är mycket? Ja, det kan finnas. Om det är livskraftigt samhälle så kan de ha man. De har en generation drottningar. De får ju ta en till. De flyger runt den till bilda ny stackar. Men det är grönt lite om det är 100 drottningar. Det är satt att det är en eller två som på morgonen. Det finns värme för det. Det är mat för. Och det var en skogsödel. Det här kallas för fläckmätare. Men det finns flera arter av de här fläckmätare. Jag kan inte riktigt på basnåd. Det är riktigt avgörande. Jag tycker det här är grönt grann fjäril. Det är snygga fjäril det här. Och de här flyger i två generationer i Finland. Ja. Och det här är antagligen den här första generationen som kommer till de mest som har stil. Jag har lite. Det är lite för oskarpt för att jag ska kunna avgöra vilken art det skulle röra sig om. Det var ganska rörligt i lika det här och sjög så jag slapp inte riktigt med. Ja, stod du det. Är det här en nattfjäril eller en darr? Det hör till mätare. Så kallas mätare. Det var slarvegas som en pincett. Jag ser ju hur snabbt det flyger. Jo, nu är ju nästan all fjärila. Speciellt. Jag kommer åter på nytt kommer de här skogsstjärnorna. Ja, här är det lite färg, ja, lite har, lila på sig. Kan ja, de, ha, ja. De kan riktigt bra ha alls med ovanligt. Ja. Att man ser till de färgvarianterna. Det var lite massor av det. Ja, hej, tog det släkt drag. Och det här. Ja, vad är det här? Ska vi se hastigt igenom. Ja. En citronmätar. Ja. Mätar, hör till mätafjärilla. Också de här som har larve som de kommer senare igenom så får vi se typisk metalarve. Ja. Det här är en helt vanliga metafjäril. Det är alltså ovanligt. Ja. Det här brukar man nog se. Ja. Det här är taxan till få till lamporna på nätet. Men de fjärilar attraherar så och ljus. Så att om man lägger ut en lampa eller runt en gatulampa. Är det nattflygande här då? Ja, no, i huvudsak flyger de på nätet. Ja. De flyger till kanter flyg på dagen. Är det här? Det här är. Det här är en otroligt, man skulle kunna berätta länge om det här. Det här kallas på svensk för storfläckig kungsnattslända. Semblis felenoides. Och det här är första gången jag ser från SOG. Och det här kan man kalla för
till och med ytterst sällsynt. Det här hör till det som man kallar för rödlista arter, tycker som i hota på ett eller annat sätt. Jaha. Och det här är en hagtorn, hagtornsbosko. Jag minns att det var en dansflugor eller ge. Det var med att du filmade det här som vi skådde på. Ja, här har vi som vi brukar kalla med humbärspotti. Ja, ormspotti har jag lärt mig. Det här. Ja. Det här är en lilla insekt som heter, det kallas för strita. Ja. Det kan säga stor skadun av vissa arter på haven. Det var för några år sedan de hade. Men det här larver deras som in i det. Är det där samma som är i jordgubbland? Ja, det här är grönt stora grupp. Men de har just det. De södda larver sin mot fiende, de har dem inne till ja, vedo. Det har ju kommit jordgubbland i det här, vad ska folk göra åt det här? No, helt, no, folk ska inte säga så mycket åt insekter. Nej, men det i jordgubbland så vill man ju ha det. Inte, det är väl någon skada på det. Nej, det gör inte. Inte själva spottet eller idéerna. Det här är getbors. Det är skvattram. Ja, i Sverige kallas det skvattram, men i Finland är det getbors. Vedum palustre. Det här är inte det riktigt fina, som är nästan bedövande här. Loftet och det här på försommaren. Det har jag märkt att han får ha vuvert sig det här då i närheten. Ja. Och det här är antagligen en flodtrollsländuka. Det är ett släkt som heter flodtroll, eller en familj som heter flodtrollsländuka. Ja. En hana där. Ja. En hana i din och hatu det. Ja. Det här är bakorganet i det. Som man håller fast honom med. Ja. Hoptam till det baken. Det här är inte något ovanligt. Det här ser man ganska mycket just langs ett ågstränder. Vesåga är det här helt normalt. Helikopter. Ja. Och det här då. Det lever ju som larve i vattnet. Skogsnäva tror jag det här är nästan. Det finns lite till sånt i vitare och sånt i. Ja, två olika. Ja, men de har ju kraftig och stöd från boskorna. Ja, det är huvudet. Ja, boskliknande. Jag tror att det är betydligt på morgonen att det är ihop ändarna lite. Eller så har det inte riktigt börjat blomma. Det kan vara att jag är mycket på morgonen för middagen. Det kan vara någon gång på. Det här tyder på gamla bosättning. Det finns i anslutning där folk har inte direkt behövt ha bodfart i det. Men att det är som tecken på att det finns där enga som har varit besökt och folk väldigt tidigt. Och hej och salöjde. Ja, hej och riktigt intressant. Har varit uppodlad säkert på 1600-talet. Ja. Gamla. Så att där sitter det i skogen så kan man nästan räkna med att gärna folk har sysselsatt sig med någonting. Det är en sorts ranunkle. Det har man hört. Och så är ju flokorna till det, jag vet inte. Det kan man drömt randa. Ja, jag kände ju till det här en dag innan. Det här är ju en gammal. Det här var ju så den när jag var på 60-talet. Ja, jag minns att det var. Jag tror det gick ju långs ett kanten till det förr. Ja. För det här är en vändelört. Det kan vara medicinalväxt. Det är valeriana. Blaga sömnade. Ja. Det var alltså det här är en riktig börja blomma. Början. Det ser ut som rölle kommer till betydligt höga och klenare. No, jag kommer just de här metar som jag vill tala om, de här metafjärilla. Och det här är just typisk metalarve. Det ser man hur de har som fötret är fram i och tillbaka i och de ska få framåt och så tar de fast och så krökar de hela kroppen. Ser du hur de har ätit släpjär? Jo, det här tar de i massförekomsten så tar de nästan kål på här depå. Men de har ju då en stilda växt som de är på. Ja, det var en stilda växt som de var på. Ja, de far inte som det var orörd allt som var åt. Ja. Och då har pekat till dem så stelnade de allihop på en gång. Ja, de ser bara ut som kvist till det. De var som ett barrel i en kvist. Men folk räknar ju att det på en av dem som du hade till det i ärtsångan. Han hade ju tagit det i måndag. Så nu hittade de dem ändå. Ja. Och det här är ju en stor grupp fjärilar som vi har. Ja, jag mäter det nu. Jämsidest. En oliva rörelse. Ja. Det ser nog prima ut än det. Här kommer en pirola. Och det här ska jag... Det är lite, jag har lite svårt med det här. Till sidan så det är direkt från en den här bild.
bild, men jag skulle hålla för att det här skulle vara vit pyrola. Ja. Och det här är en ögonpyrola. De har bara en blomma på var stängar. Det här tycker jag just det här. Är det här en vanlig? Jo. Jag tycker jag ser inte så mycket. Nej, men då är ju här att vi har inte de sankmarker kvar. Det är utdika och bråka och anstalta med, så vi har inte den rätta lokalen kvar för att gå till. Nej, för jag tycker det är en av faktiskt som man har råkat på. Nej, men just som långsett, om vi tar nu som SCOG så inte till nu. Det är klart inte hör till dem till vanlig, men att inte till ovanlig heller. Och det här är just, det här är en tydliga migrerande fjärilor som heter, det här heter gul höfjäril eller liten. Det här var mycket i sommar. Ja, koljas. Och det här var inte det som kommer att ta överskott i mellan Europa. Och lämpliga förliga vindar så kommer de hit. Men de var faktiskt mycket i fjol. En flyttande fjäril? Ja. En nagavitran? Nej. Nagan kan ju lyckas, men alltså det var lag. Och det här är en skarbaggåta, skarbagslarve. Det här har inte några svenska namn, men det hör till en stora grupp som heter bladbagga. Philodecta heter det på latin. Arten kan inte jag från en tydliga bild säga. Men det är ju också att det här är vanligtvis var på några videoarter eller något sådana. Det är ju någonting kvar så. Nej, jag syns inte. Lite vikor så är det bara. Ja, det är rätt uppslätet. Ja, både larve och det här vuxen bagga så lite. Ja. Lite slätt i fall. Så det kan på en bosko kan du hitta hundratals. Men så en grann bosko kan vara ytto. Ja. Det är ganska så kräsen nog med vad det är inte för att få bosko som bosko utan det är något här. Det väljer väl som man landar det här och endast det bästa nu. Ja. Nu med ska finnas mycket här ska vara Google. Till du det som blänkar i metallgrön eller blå. Och det här kan inte jag heller säga riktigt. Det här är ju på en bjärk. Ja, det jag såg det här som först så tänkte jag med samma på sorgmantellarver. Men å andra sidan så lite för stor på något sätt och tjock. Han skulle få se en ännu, han måste få se ännu närmare. Ja. Men en fjärilarve är utan vidare frågan om. Det kan ju vara på små bjärkboskor. Ja. På vissa ställen så ser jag det. Och de har lagt till din nätt till de som stödda ägget från den de kläcks. Och larve och vad tror jag inte lite natte kanske. Och det här skulle jag ha för att det är inte en vit pyrola utan det här skulle eventuellt vara en klot pyrola. Men på andra sidan så kan det vara en vit pyrola som inte riktigt släger ut ännu. Men det här är ju... Ganska torrt just i det de var. Det här är ju den typ av ögonpyrolorna som var rätt tidigare till det. Ni ser just till att det är en har ett axon i en och en på stänga. Rönt granblommor tycker jag det här var. Men det är svårt för den att... Som är många gånger med de här växter och insekter att behöva få se dem i ett sammanhang. Skåra dem i ögon riktigt. Ja, måste vara lite närmare. Och det här är en fjärillarv. Det här var stor. Ja, nu är en spinnar det här. Men kan jag hellre riktigt säga så det... Så det är direkt att vad är för att spinna larv? Det liknar en liten gräsulv, men att jag är inte så säker. De ser ofta rätt lika ut, så det är ändå. Det varierar ju. Ja, det här är en tudea. Det är rödfransad björnspinnare, heter det på svensk det här. Diakrisia. Det här liknar ju det här som vi har sett förr då. Ja, det här är nog utbredd över hela Finland. Men ändå så är det inte så till. Jag har nog sett det, men att inte till allmän. Man kan se en annan på sommar. Det här var nog enda jag såg i sommar. Det här ser konstigt. Ja, det här ser för konstigt här. För att man kan säga någonting om det. Men jag skulle hålla för att en som kallas för tandspinnare, men det finns ett 20-tal arter av de här tandspinnare, så vilken är frågan om det, så här vet jag inte. Men det här kan inte vara något vanligt, för det tror jag inte jag sitter. Nu är det inte rätt. Ja, då är det bara vad du har sett, men jag tycker att det är en grann färgård. Ja, det här. Nu ser du att de har, du skådar inte att de sitter. Det här är gul svärdslilja och det här finns mycket långsätt i SCOG och det här tenderar tycker jag till ök.
Det här kallade de förr i världen i ett trakt där de kallade det här för smidigblommorna. Så det finns mycket smidigholm och jag vet inte vad fast byn håller sig med smidigbacka här. Antasio. Det där som är implanterat, man tycker man sitter och andra ställen man ser så tror man att det ska vara Det här är en synnerligen intressant, det här är en viver. Och det här har inte en svensk namn utan det här heter på latin för Lixus paraplectus plecticus. Och det här, i somras hittade jag till första jägersjoget och hittade jag 3 exemplar. Och nu vill hon råka filma fjärr tydligen. Ja, och det är inte det som är synnerligen specialiserat och så har finns på flockblomster, växter och lever larver. Konstiga. Lång, smala och antenner. Antenner är så konstig. Som på vivra har de just det att de har. Att de har som de mun i ända och de snabben så har de ögonen att de länge upp på kroppen. Och jag har inte sett dem förr men det betyder ju inte att de inte finns då. Det är bara att jag inte har sett dem. Men de, en tas så uppges det nog vara sällsynt i det här. Det finns mycket olika sällsynta arter. Det kan hända att det här lever på Sprängöt. Det här är ju nordnekros. Det här är lite äsjogen. Ja, men det finns. Och det är nog utbredd och sånt. Och det här vet jag, kan inte jag, det är bara helt locknet. Det är bara locknet, nej inte bara heller. Men djurspindlar brukar de säga kall det här till som har som det var med djur. Det här är en som liknar en kartbok. Ja, men här är inte, jag kan blanda, det finns en fjäril som heter kartfjäril, men här är inte det här. Utan det här är en som kallas för hagtornsfjäril. En vanlig art, inte alls någon vanlig. Man ser, men inte ser man heller det här nu så kanske lite i samma kategori allmänhet som en makanfjäril. Man brukar se igen. Fast nog mer. Ofta uppträder de i grupper de här dessutom. Man kan se som man på ett ställe. Det är de här som de kallar för vingvene som skrämt tydligt. Det är nästan halvtid. Det här kanske är nöjt tror jag för att ha att de vingfjället har nöjtist bort. Och jag kommer på nytt en klubbhornstekel. Nu ska ni skåda och lösna. Jag sitter och man skulle sitta och läsa någonting. Ja, de värmer faktiskt upp sig. Det är som ett, det? Ja, det är som ett, vad kallar det dit? De värmer upp sig för att de får spring. Du som inte tar någon invertis. Det brukar värma upp sig. Det stretchas i baket, men det här är någon liknande till dinan. Att de värmer upp sig helt enkelt och surrar på dinan. På kroppstemperaturen. Och kroppen ska upp och sådär. Det ser bra. Det ser just de här klubborna i sina ögon och de ovala det här facetten. Ja, men det här var en annan. Ja, jag ser det. Har svart antenn. Ja, det finns ett 20-tal arter. Ja. Det var för att jag tog det här för jag tyckte att jag hade andra sorts antenner, men fötter är samma läs. Ja. Gula. Det här är. Och lite kömpel. Jag kan inte säga att det här är sällsynt, men å andra sidan inte tycker jag att man ser ofta dem heller. Men det är ju lite så det med insekter så att en art som du tycker mitt i allt, bara sitta ett exemplar av vad du tycker att det här är himmelens sällsynt. Men det är bara här du inte egentligen sökt eller skådat ett kan finnas en gång. Det här har vi makaonfjärin. Det här som hotti tala om. Och det här är en till de grupp som kallas för riddarfjärila. Stor, det är väl en av de största fjärila tror jag som vi har. Men visst, nu flyttar det här. Ja, nu det är ju heo, men att i Finland så är det rätt stationär nog det här. Men att inte till någon vanlig. Inte vår bredplad? Nej, och de håller på dessutom till Minsk. De hör till järretten till en art som man vill att folk ska lite följa med och man brukar ofta kunna rapportera in det här till olika uppföljningar. Det var ju det som vi hade långsiktigt visst.
Eller var det därifrån? Ja, jag var mellan Långsjö och Vitsjö. Ja. Jag, på en äng där. Jag har sett förhållandevis mycket just i det kring Långsjö och Långvattni och Lammabacka och Kisko och Gudi. Jo. Det är fjärilrik område. Ja, det är märkliga område. Nå, det här. Ja, en som kallas för Bolje. Det här var jag ute här med. Så du, vi har det i en grasbord. En Bolje till det här. Och det här har, de har ett, jag tror de har lite sorglig rökt i det här för att det skulle vara enormt smärtsamt och de sticker. Men till saken hör nog att de här sticker noggrant sällsynt. Ja, bara lödbär. Ja, no, ju, så, de flesta djuret fungerar ju på det sättet. Att inte de sällan djuret som går så fort bara så det utan vidare. Men, det syns ju på ja, måten. Ja, det är bara till 35. Det har vi det har vi bestämt där direkt på huset på egen namn i sättet. Det här på vissa håll är det här fridlyst. Jag tror nog att det här var om en sticka som motsvarar ett voje tre getingstick. Ja, om man sticker. Ja. Men det här det här på det sättet och med det här minskar och därför att just det här hålla de larver deras och själv bygger de boe och i råt i bjärka. Och det är ju någonting som inte folk är så intresserade av mig, de har råt i bjärka. Och kul med dem. Jag levt jag i friheten. Och det är ju, man går det här vår hotarter så har ju helt enkelt tog i levnadsförhållanden. Det passar inte riktigt ihop med folks intresse. Därför så tog de som resen. Ja, inte de långa gadd i det. Det är egentligen ett äggläggningsrör i det. Men det kan vara nog då? Ja, men de använder det också till stick med. Ja. Sopa till med. Ja. Det är den där. I det här skogsnävorna kastar jag. Och det är ett gräs. Ja, för vad heter det älggräs? Ja, det vet jag inte. Men det är som växte i allmänhet så de kan ha många namn i det här. Ja. Det är mässiga angervåpen. Finsk. Jaha. Jag tycker på något sätt att vi skulle vara i din landskapsväxt här för vårt land. Just det här ingreppet. De drar ju till sig mycket insekter. Ja, det är det. Mycket små. Det är fullt. Men det har ju fin doft då. Så var det god i te och bladet deras. Jaha. Egentligen teväxt. Ja, det är ju närbild. Ja, det blir bara utblommat. Ja. Hei, on mees sama stiin tähän alkaan, kun tietysti yhti kuin yli. Niin... Joo. Gran Vit Gyurin. Joo. Vähän ihan ihan dumpuun alla. Eli ärtvekti. Ärtvekti, joo. Kondan alko märkkää sitä. Joo, engsvekkar eli noin, kun se oli kallas. Joo. Se oli kräkä joo, se oli puuvarolla. Joo. Jag skulle tippa då filma det här i Salöjö. Ja, det här filmar jag i Salöjö. Samtidigt jag filmar så... Och det här är ren. Sjung din järnsmyg riktigt grann. Det här är en ren fana. Kallas det här. Det är bra, hur vanligt att det är torr. Vägar rena. Det här jag använder för som till Malmö. Det är lite katörk vi har lagt den till det här de kläder. Det vill jag gå bort där. Och det fungerar grönt bra. Och så är det rödhandskar där bakgrunden. Det har ju med sin namn. Ja, mjölkörta och sånt. Ja, vad är det här? Det är fackelbjörnt. Det är ju åter. Ja, det här upplever jag som att det är jämst i grusar till det. Och det tycker jag karaktär för att man ska testa det. Det är lite torr och stängigt. Men det ska vara, jag vet inte, jag tror till och med att vi ska ha rödträ i vattnet. Ja, vad är det här? Det här fick jag från Månsson. Ja, det där är en ekox. Det här är inte de kulturföljare på något sätt med folk. Det finns ju egentligen inte jag. Men jag vet att de brukar hitta dem nu då till exempel vid Kunnene. Det här var ju en hundhaga. Ja, nu heter det att du har det finns spån eller det här kompostet och typ det. Och ofta så kan du hitta larve. Kan du helt larverera i komposten, men att de kanske dör på vintern och de klarar inte vintern. Och det här är nog det som hör mer ihop med de här mellaneuropeiska äggskogarna.
Så på Åland är det ju det är riktigt vanligt. Det här är ju rätt så stor. Det är stor, det här är nog, ja vad var det? 4 mil, 40 mil, 4 cent. 4-5 cent ungefär. Och det är ju bara hana som har det i hon. Ja. Som har det. Det här var grannat, det här larven. Det här är en spinnalarv och också det här är en, det kallas för trädödare. Kossus, kossus på latin. Det här. Är det en skadeinsekt det här? No, som larv är det faktiskt, det kan vara stor skada på färskträ. Vi borrar ordentligt gånga i träd här. Men de sanna de själva fjärilna är helt harmlösa. Där har vi en annan sorts larv. Jo, det här är en svärma. Det här är en svärmalarv. Ja, det är jag inte riktigt säker. Det kan vara det. Jag skulle tro nästan att det är en tallsvärma. Ja. En grova, stora svärma som fårbilder. Och den här larven är ju stor och relativt stor. Det finns en störlarv än det här. Det här var nog stor det här. Och det här då. Bästa kännetecknet på det här svärmalarven om man är osäker så är att man ska skåda på bakända. De har ett horn i bakända. Och det här har hon haft. Det syns det till innan. Som står upp. Och det antas att vara, det finns där som till förvill det här fiende på vad som är rätta ända. Att det här fåglar som vill ta det kanske uppfattar den i bakända som framända. Och så hugger det över där och så kan det slinka undan, klara sig till slinka undan istället för att ta mot en så vitala del som högo. Det kan ju kräka över skogsbilvägar. Jo, man ser dem ofta just när de far över vägar. Annars kräker de ju runt i växtligheten om du kan hitta dem på. Jag syns ju där hon är bra. Man skyndar långsamt det här. Ja, det är som underlig det här. Det är lite masklikt och det är inte just några hår utan det är som bara det här. Det är en elefantsnabel. Det finns ju en som heter för snabelsvärmar. Ja. Det liknar lite det här. Är det här någon försvarsmekanism där jag pickar till och så börjar göra så vidare? Ja, det är någon annan tog helt. Jag har helt enkelt att rädda bort. Så har rädda bort mig då? Ja. Det är en kolfjäril. Det här var ju mycket. Ja, det är ju det här som är stor skada på kolodlingar. Inte fjärilar utan larver deras. Ja. Men det brukar ju enklast bli plockat bort den bara. Det är en tistelfjäril. Det här övervintrar inte i Finland. Det här är de som... Är den flyttare dit? Ja. De ofta kommer från Estland. De här det här är ju... Och Amiraon. Fint. Ja. Har samma lej sa att det här har övervintrar inte i Finland utan har kommit på... Det här är inte någon riktigt vanlig båtrakt. Nej, men han, ja, det är ungefär tistelfjäril och amiral. Det är samma här, tyckte jag det var mycket. Det är båda arter vi är vanliga nu i två år. Ja, det kommer i 99, ja. Nej, till och med 98 så jag... Om vi ska komma med kognamn. Ja, jag undrar det, för vi har ju faktiskt två somrar bra med fjäril. Ja. Lite ovanligt. Ja. Jag är inte, för jag är inte... Jag är expert på fjärilar så att jag har inte riktigt följt med i det. Nej, men man har märkt att vi har varit ute så vi har ju ögonen för det här fjärilarna för det är ju så färggrann. Vad är det de färggrann man märker? Annars så är det här rapporteringen och uppföljningen av fjärilar ju exemplarisk i Finland. Vi har fin fjärilforskare också på amatörnivå. Att de här bästa handböcker nästan i hela Europa så har kommit i Finland och amatörer. Det är verkligen intressant. Och jag är ju locknete. Det här är ju fin bild på det sättet att det här, man tänker inte på det. Det är klart att ni går då så. Han skulle inte kunna tro att det finns så mycket. Nej, jag märker här att det är ju som det är ju enorma mängder som finns i skogen, men det syns inte. I normal belysning syns inte. Så fåglar har nog mycket
för klimat. Jag tyckte jag läste någonstans här att i det är över 80% av all ryggradslös djur som finns i skogen som består av locka och spindlar. Jaha. Oj, mycket. Det är mycket här. Vad är ju inte det som inte alltid kommer till tänk på? Nej, men när man tidig morgon ut och dagbord så då ser man ju det här. Ja. Då framträder det. Ja. Hej, så vill ju inte kunna gå heller. Jag tycker att det ska få sin överallt bara. Men är det nog att du har ett locknät som är från ett trä till andra? Hur får han locknät i överhet? Då kan vara 5 meter mellan trä. Men vädret ser du. Ja. Det syns ju tydligt nu. Ja. Vi ska bara släppa ut det och spinna på. Ja, så det är det som folk har funderat. Ja. Det här är en jordlöpar. Här kan jag det här minns du på 80 och så. Ja. Här kan jag nog nästan med bestämdhet här en karabusart. Ett släkt som är den största och grannast jordlöpare hör till här. Och här skulle kunna vara en tugg som artnamnet heter. Ja, han var kvick. Klatratus, men här är inte riktigt. Och då är det grann. Ja, grann var det här. Bra att det springer, ja. Det här var ju hösttid ungefär, heter det. Ja. Mig mot höst. Det här är en lock, en spindel. Jag har nog sett det och jag tror jag till och med har bilder och jag tror nog någon gång jag har fått tid att bestämma dem och menar till. Jag kommer nog inte på tillfället på ens vad skulle vara. Jag har inte alls insatt. Jag har ju färggrannor. Jo, men det är ofta det faktiskt det. Men det är så sällan man bryr skåda på dem. Ja, man skulle kanske måste bry studera dem mer. Jo. Ja, det har ju några fel. Jo, han har några fel för att larva benet. Kanske sina pismörar vi på det. Mycket möjligt. Ja, det är fascinerande annars det här spindlar nog. Men det är omöjligt. Minns du Putti det här då vi var på svampjakt? Ja, jo. Det här kommer jag ihåg när du säger det. Ja, är det några bivråk som har vi ihop med? Det är bivråk som är ihop med det här och gräver upp det här. Ja, ja. Bisamhälle som... Ja, det här är en dating. Ja, jag tänker men nu tar ju det här kakorna för dem till unga så det äter ju mycket det här larver. Ja, de plockar ju det här larver som bara sånt plockar. Jag vet när man var kontakt över en telefonväxel. När man var lilla pojk man sökte moge och trodde att man förstod något bättre så var man ju uppe i bifrån moge. Då såg man ju det här kakorna där och man såg hur det gjorde boge på backa där i låg. Är beklämman för dem till nu. De har sånt. Det går i slow motion det här nu. Det har inte mission dem till jag i det här livet med. Det är en sån bombad i boget. Det är lite samma bilder som vi ser från Indien. Där får de försöka räta upp krokna huset sin. Och det här får inte gärna riktigt begrepp. Det skulle kunna vara till fjärilsgrupp, det här som heter Tjockhövonen, men inte riktigt. Jag ser det riktigt bra nu. Jag sa tror jag att det skulle vara en gammal fly, men jag är inte riktigt säker på det heller. Du får se att det har utspridit. Jo, det är svårt att se på det här. Ja, det skulle kunna vara. Det kunde vara ett nattfly. Det var en hår och benet i det. Och så kom det åter en tystel här. Det här är fina bilden. Jaha, det är någonting. Det här tyckte jag var åt det så upptäckte det här. Ja. Minns du? Ja, det var. Förvänta flyger upp, men... Jag skulle kunna tro att ha nödvändiga för den flotta som fastnar på något sätt. Ja. Jag vet, Villo stod på knäre länge och filmade det. Det kan ju inte, arten kan ju, men trollsländ är det. Men jag kollar inte noga nu så ser vi vad som händer på benet. Nu var nära, nu kommer kvist iväg. Jag tror alltså att de här myrorna så bedövar. Ja, det har blivit tot. Det måste ju ha gett så de bedövar dem så de slipper inte upp. Så det här hamnar ju mystat till sist. Ja, men det är lika stor om man ska se som tand, öga för öga och tand för tand. Det är ju verkligen rovdjur de här trollsländerna, både som larver och fullväxt. Och det är mycket där. Ja, det är ju till och med små fiskungler. Men tänk att en myro kan ställa till och ta sig. Men det är nog gruvgrönt drist och
precis som att det får ju på vad som är huggormar och toskorna och allting. Ja, och jag syns ju hur det är två som har knippit fast så det kläpper inte. Det sprutar väl. Det sprutar kanske inte till och så har jag betonat muskelfästet till det. Jag orkar inte. Nej, och det kan ju vara som en så kan vara fel i balansen på något sätt. Ja, så har nu tar jag sakta men säkert. Ja, det var till hår i liv det här insekter. Och... det här är ju något det. Nu kommer jag inte på något av det här. Det är baldas bra. Ja, det är kunnat. Det är det. Kallas för, det här är igel. Det var konstigt att det växte var. Jo, men det här var till växt. Det är igelknopp. Det är ganska vanligt. Det är så. Ja. Det är på ett litet där lite som lite rappa bort. Men det bara kommer stenar där. Där ja, det här, jag var lite stenar till det där jag var. Där den bottnen är mjukare. Ja. Och lite knapp. Spagna. Parganium. Där planten fastnar ut dit och sitter då. Ja, jag kan nog vara. Han sitter som... av våra oreiver. Jo, det sitter stödigt. Nå, inte vi tar gift där? Nej. Eller inte kommer alla bära av det här elden? Nej. Inte jag provar hitta dem. Och blomvass. Det är olja som ganska sällsynt, men ovanlig. Ännu för några 10 år sedan. Men har inte börjat blomma in? Jo, det här sista året har det här varit enormt mycket. Ja. Och helt enkelt nalesna upplever jag nog sådana ovanliga med på något sätt. Nej, jag tycker det blommar nästan varenda sommar. Jo. Och det här hittar man ju till bakvattnet och bakom stenar och det här är lugnare i vattnet och mjukstren, mjukbotten. Ja.